Jag heter Alice Hultin och jag är en av grundarna till det här utomhusgymmet i Dals Långed som heter Lyfta skog. Och vi har fått idépeng 2 gånger. Dels för en förstudie för projektet och en gång till då för genomförandefas. Så det hela började med att jag och min kollega i det här projektet, Johan Andersson, vi gick på möbeldesignprogrammet på kandidaten här vid HDK Stenby. Och under våra studier så saknade vi liksom ett träningssammanhang som var tillgängligt och gratis och ja, men som också på något vis var kopplat, eller ska man säga, kopplat till de här kvaliteterna som vi har här, liksom att skogen finns in på knuten. Så vi började spana på en idé att vi bara skulle så här gå ut i skogen, så här, dra ihop lite stockar och stenar och börja lyfta lite skog själva och så. Och sen allt eftersom tiden gick så insåg vi att det var fler som var intresserade av ett sånt här sammanhang. Så då tänkte vi att vi skulle slå slag i saken och verkligen göra det här ordentligt, liksom på riktigt, och utveckla det här till ett projekt. Så då kändes det väldigt naturligt att söka idépeng för att kunna liksom starta igång det här men också genomföra det. Så vi fick först fick vi idépeng för en förstudie där vi kartlade olika platser som den här parken skulle kunna vara på. Vi pratade med folk för att se om det finns intresse för det här. Vi skapade kontakter och etablerade liksom samarbetspartners. Och så utifrån den här informationen så utvecklade vi ett designförslag. Och när vi hade det designförslaget då, så sökte vi idépeng en gång till för en genomförande fas då, för att faktiskt bygga projektet. Nu är vi uppe vid elljusspåren här i Dals Långed, där DLIK, Dals Långeds idrottsklubb, också har aktivitet. Kan du berätta vem du är? Ja, så Alice heter jag och jag är utbildad designer och socialantropolog. Och just nu så går jag min master i design vid Konstfack. Och så mellan mina 2 studier kan man säga så har jag varit verksam här i Dals Långed. Och både drivit och varit med i projekt som på många sätt handlar om platsutveckling. Så det är lite grann det som är mitt fokus. Vi har haft en rad olika samarbeten. Så främst Dals Långeds idrottsklubb, DLIK. Det är också de som är projektägare för Lyfta skog och som sköter underhållet av parken och så. Så de har vi haft liksom en löpande dialog med under hela processen och även liksom anpassat parkens utformning utefter vad de ser för behov med sin verksamhet. Och så har vi samarbetat med Bengtsfors kommun som sponsrade med stockar från lokalområdet, och det är även kommunal mark som parken står på. Och sen har vi även haft dialog med Dals Långeds utvecklingsråd och fått spons av Dalslands flis. Så Lyfta skog, som ni ser här bakom, det är då ett skogsgym. Och hela liksom namnet på det kom egentligen från att vi säger att nu är vi här ute i skogen och vi vill inte bara gå in i ett lite trångt gym och lyfta skrot. Vi vill ut i skogen och lyfta skog. Så konceptet är väl egentligen att det ska kännas lite som att man är i en så här trollsk skogsmiljö och man är ute och liksom släpar stockar och sten och så vidare. Att själva designen och utformningen av de här stationerna också på något vis känns som en del av landskapet på ett eller annat sätt. Och vad har hänt med Lyfta skog sen du fick idépeng? Ja, dels så sökte vi pengar med DLIK. Vi sökte hos Dalslands Sparbank. Så vi fick ytterligare lite mer pengar för att kunna genomföra det här så gott som möjligt. Och nu så är det klart. Det har stått här i 2 år. Och vi har en Instagram som heter Lyfta skog. Där vi kan se liksom uppdateringar, folk som taggar Lyfta skog i sina inlägg när de här och gör yoga på den här plattformen och så vidare. Så att det verkar som att det används också. Alltså det är kul att se att så många uppskattar det här. Alltså vi får höra det hela tiden sen det blev byggt. Liksom, att folk är glada att det händer någonting i området och så vidare.
Men sen så förra sommaren så utvecklades liksom idéer om att bygga något liknande koncept i Fängelfors i Åmåls kommun. Så att det blev liksom en spin-off på något vis, att de blev inspirerade av det här. Och sen så blev jag och Johan inbjudna till att delta i ett webbinarium. En webbinarieserie som handlar om just design, turism och platsutveckling. Så det är kul att se att det liksom, projektet på något vis är, lever vidare utanför själva den fysiska parken. Och vad tar du med dig vidare i ditt yrkesliv? Dels så har det varit en enorm möjlighet. Just att jag hade så här gått ut kandidaten, att få liksom initiera och driva och genomföra ett sånt här projekt som har gett mig så himla mycket kunskap och erfarenhet. Men också, liksom, det har hjälpt mig att etablera mig som designer efteråt, efter studierna också. Så ja, väldigt, väldigt bra.